Hej! Hej på er! Jo, idag är det lucka 13. Glad Lucia på er! Idag är Lucia. Och man kan göra så här. Santa Lucia! Kan inte prata. Men den här fick jag av min gode man förra året faktiskt. Gullig. Det var inte det jag tänkte berätta om. Idag tänkte jag, precis den här dagen. Alltså den 13 december flyttade jag in här på mitt serviceboende. Ska jag snyta nu eller? Alltså, jag tror ni får tåla att jag måste snyta mig nu. Förlåt mig. Åh, jag är lite ont i huvudet nu. Det var för 2 år sedan jag flyttade hemifrån. Det är precis dag att jag flyttade från morsan till hit. Och det har gått så fort tycker jag. Herregud. Och jag har redan fått ett sms av, idag skulle egentligen jag vara med min, inte min stödperson, men min personal och visa japaner. För det var ett studiebesök som skulle vara här och att jag skulle vara med honom och visa min lägenhet och allting sånt. Men i söndag som jag sa att jag blev sjuk. Så jag fick hoppa över. Faktiskt då. Ja, jag tar det lugnt för det mesta idag. Men jag är glad att jag har bott här i 2 år. Och jag har ju snart känt min stödperson. Alltså hon som jag har min stödperson just idag. Hon har jag haft nästan i snart i 2 år snart också, den 5 maj. Och det är väldigt sjukt också att jag har haft henne så länge. Och jag trivs med henne väldigt fortfarande. Och ja, jag kan göra så här. När alla mina luckor är tagit slut, då kan jag faktiskt göra separat video och berätta om mina stödpersoner och sådär. Vad de gör och hjälper och sådär. Om ni vill så kan ni bara gilla den här videon att ni vill att jag ska göra det. Det spelar ingen roll hur många likes ska den få. Men hur sagt att ni gillar den här videon så vet jag att ni vill att jag ska göra en separat video på det. Ja, som jag sa att jag har bott här i 2 år. Ja. Alltså, jag har inte så mycket att säga faktiskt. Idag vaknade jag ganska tidigt för jag vill se Lucia på TV. Det var mysigt och nu tar jag det lugnt på min fåtölj. Oj, nu är jag trött också. Så jag tänkte gå och vila lite mig nu. Så jag hoppas att ni att nöjd att jag berättar lite att jag har bott här på serviceboende i 2 år idag. Så imorgon är det lucka 14 så jag hoppas inte ni missar det. Så gilla den här videon och prenumerera. Så ses vi imorgon igen. Hej!